I det platta landskapet i Skåne, Sverige, reformerar två unga män det traditionella lantbruket. De har förvandlat denna en gång tomma laggård, där grisar, får och kor en gång hölls, till en fiskodling med namnet gårdsfisk. Ursprungligen kommer dessa färgglada fiskar från Afrika. Idag hör de till den mest efterfrågade fisken i Skåne och utgör ett hållbart alternativ till den mer traditionellt odlade fisken och de utrotningshotade vilda matfiskarna. Den mest utbredda matfisken som lax är en rovfisk. Men gårdsfiskarter är allätare och kan till största del utfodras vegetariskt. Odlad lax är inte lika robust och kräver ofta medicinsk behandling. Lax odlas mestadels i burar på öppet hav, vilket innebär att det finns en risk att sjukdomar, näringsämnen och antibiotika kan komma ut i det omgivande vattnet. Sist men inte minst behöver lax saltvatten och därför kan vattnet inte återanvändas inom jordbruket. Här märker man ytterligare en fördel med sötvattenfisken från gårdsfisk. Här filtreras fiskavfallet ut. 95% av vattnet återförs till systemet och det övriga, näringsrika vattnet används som gödsel på den omgivande jordbruksmarken. Mikael och Johan startade verksamheten 2013. Till en början var de tvungna att utveckla och finjustera sitt helhetstänkande kring det integrerade konceptet lant- och vattenbruk genom sina försök och misstag. Idag vinner de priser och deras fisk finns på både stormarknader och restauranger. I takt med att efterfrågan på hållbart odlad fisk växer internationellt vill företagarna bredda och licensiera sin affärsidé. I samarbete med lantbruksskolor och olika universitet i Sverige undervisar Mikael och Johan eleverna i vattenbruk. Gårdsfisks innovativa affärsidé kan vara en framtidsmodell för många europeiska lantbrukare som står inför en lantbrukskris. Thank you.